välkomna till Nybroberget och Borlänge och riksmästerskapen i alpint och Special Olympics nationella spel. Jag är Åke Skinkan och jag önskar gärna en så Jonin att kunna åka själv. Det är Jonin för att man får träffa sig och vara under mot vingen. Ja, det är Jonin och så Jonin den här vägen via Skinkan för Jonin. Ja, markeringen där. Det är så när jag synger i den här så kan jag inte köra själv. Jag må ha igenom. Det skulle må ha varit sen igenom. IFK Borlänge Alpin har sökt tillgänglighetsstipendiet för att vi ska kunna förenkla för gruppen personer med funktionsnedsättning som är hos oss och tränar. Vi kommer att göra en tillbyggnad till under våren här som vi ska då anpassa så mycket vi kan. Den tillgänglighetsanpassning vi tänker göra är att vi bygger ramper, att vi får anpassning av dörrsystem och toaletter så att det funkar bra. Det blir ingenting utan en bra förening och den ideella kraft som Borlänge Alpina står för. Ingen nämnd, ingen glömd.